Välkomna till detta samtal som vi har kallat för papper versus digitalt eller båda. Jag heter Helena Persson och arbetar på Nätverkstan med synliggörande av kulturtidskrifter. Vi gör en samtalsserie med livestreamingar som går ut under namnet Kulturtidskrifter Live. Och idag arrangerar vi det här tillsammans med föreningen Lagerhuset. Och det här är ett samtal som vi har längtat ganska länge för att få göra på Nätverkstan. Vi har genom vår prenumerationstjänst och vårt återförsäljarnätverk en daglig kontakt med tidskrifter. Och vi märker att det här är ett ämne som de stångas med hela tiden och funderar på och behöver ta ställning till hur deras framtid ska se ut. Och det finns en hel del olika inriktningar och möjligheter och många funderar på vad som är bäst för just deras tidskrift. Så därför så känns det extra roligt att välkomna dagens panel som har en hel del kunskap att dela med sig av. Med oss idag har vi Rogin Pertov från seriemagasinet Galago. Vi har Ingmar Tigerberg från magasinet Camino och Unn Edberg från tidningen Vi och som även är vd för Vi Media och som ger ut Vi Läser. Och du, Unn, kommer att moderera det här samtalet idag. Och jag lämnar helt enkelt över med varm hand till dig. Tack så mycket, Helena. Det här är ju superkul tycker jag. Det är två av mina favoritämnen eller favoritsaker kan man säga. Digitalisering tycker jag är superspännande och kulturtidskrifter tycker jag är superviktiga. Så att det här är en superbra kombo av de två där seminariet. Och jag är jätteglad att få prata med er två, Ingmar och Rogin, om de här frågorna. Jag tänkte att vi ska börja med att ni får en ganska knivig fråga båda två. Som ni har faktiskt har fått i förväg så att ni kanske har tänkt till. Och det handlar om hur ser ni rent övergripande på kulturtidskrifternas framtid givet digitaliseringen? Hur ska man se på framtiden och vad blir kulturtidskrifternas roll? Stor fråga som vi kommer att kunna komma tillbaka till. Men några inledande ord skulle jag jättegärna vilja ha av er. Rogin, kan inte du börja? Det kan jag göra. Jag tänker att man har ganska lätt i dagens läge i egenskap av kulturtidskrift att känna sig kanske lite rädd för digitaliseringen. Man ser liksom sviktande läsarunderlag egentligen liksom, så att säga, across the board vad det gäller både kulturtidskrifter men också liksom dagsmedier och print som det kallas då generellt. Men jag tänker att den utmaning och den möjlighet beroende på liksom från vilket håll man kommer med digitalisering, det är just att försöka liksom anpassa innehållet så att man fortfarande kan ha kvar kanske printmediet om det fortfarande kommer behövas i de ekonomiska modellerna. Så som det ser ut idag så är det ju så. Men att man tänker på det tvärtom, att printmediet blir som så att säga, det följer på det digitala istället för som det är nu. Att det är print som är det stora, som drar det stora lasset och så följer det digitala på. Till exempel kan det ju vara så en ganska vanlig modell att man har ett magasin eller en tidskrift med ett gäng artiklar och så lägger man upp några stycken digitalt liksom. Och så är man lite så här både och på något vis. Medan jag tänker att lyckas man med den balansen att se till att innehållet digitalt är liksom lika attraktivt som printinnehållet och att de inte tar ut varandra, att de liksom försöker få med sig en och samma målgrupp, då tror jag att man ändå, då har man kommit en bit på vägen i alla fall i de här frågorna. Superintressanta tankar och vi ska prata mer om just de här valen som man måste göra. Särskilt vi kulturtidskrifter som inte har så mycket pengar måste ju också vara väldigt noga med de val vi gör. Tack Rogin. Ingmar, hur tänker du? Ja, jag känner att Camino har alltid stått lite grann på någon slags utkant av i kulturtidskriftssfären. Vi har till exempel aldrig haft kulturstöd eller så och har väl många gånger känt att vi har hamnat mellan stolarna, mellan den kommersiella världen och rent kommersiella världen och kulturtidskriftsvärlden. Och det har ju tvingat oss att hela tiden vara på tårna och försöka liksom innovera och hitta nya sätt att nå ut, men det är klart att det är ju
det är ju minst lika viktigt för alla kulturtidskrifter att liksom, man är ju där och konkurrerar om människors uppmärksamhet. Det är ju det handlar om, oavsett om man är kommersiell eller mer kulturinriktad. Så, men om man är direkt i beroende av det för sin överlevnad, så blir det någon slags tvingande innovativ förmåga. Och det är väl det som är framtiden. Alltså att man måste vara anpassa sig och försöka se vad just den målgruppen som man vänder sig till är intresserad av. Även när det kommer till det digitala innehållet. Väldigt brett och lite halvtråkigt svar kanske. Nej, men det var ett bra svar. Jag tycker det känns härligt också att ni båda lyfter fram möjligheterna. Att det, är ju, det finns stora möjligheter för kulturtidskrifter. Även idag när folk har ändrat sina beteenden, läser mer digitalt. Och att vi kan ha en roll i det. Tycker jag mig höra. Det känns positivt och härligt inför fortsättningen. Jag tänker också att det här ska ju vara ett samtal med alla er som lyssnar också. Så jag hoppas att ni ställer frågor eller kommer med kommentarer. Ni kan skriva att vi säger dumma saker eller tycka att vi har rätt. Och ja, ställa frågor till oss alla tre i kommentarsfunktionen, så fångar jag upp de där frågorna lite vartefter. Och i slutet kommer vi ha en liten längre frågestund, så att ni som inte har fått svar alldeles på en gång kan få det senare. Så häng i, vi kommer hålla på här i en och en halv timme och få först lyssna på Camino, sen Galago, sen en liten presentation från Vi och sen ett avslutande samtal om de här frågorna. Så vi har otroligt mycket spännande framför oss. Och då tänker jag att vi ska gå in och fördjupa oss lite grann i Camino och hur ni har gjort. Ingemar Tigerberg, du är alltså redaktör och omvärldsanalytiker, står på er sajt. Och där står det också att Camino är ett visionärt, en visionär hållbarhets- och miljötidning. Och ni fanns ju fram tills i höstas på papper och med digital närvaro, men är nu en rent digital tidning. Det där är ju superspännande tycker jag, att få höra hur ni har tänkt och hur ni tänker kring journalistiken, affären, tekniken och allt vad det för med sig. Så att jag börjar med att ställa lite frågor till dig nu. Och då stod den första frågan är såklart så här, ja men vilken analys låg bakom det här då? Att bli rent digitala? Ja, i mångt och mycket var det en nödvändighetslösning. Snarare än en djup analys om att vi ska göra så här. Det ska vara ärlig med att säga. Men det började med att vi för ganska länge sedan, mer än 10 år sedan tror jag, som där vi var det första magasinet i Sverige som hade en betalvägg på våran sajt. Och det möjliggjordes då av att vi hade ett väldigt bra år, året dessförinnan, och hade möjlighet att investera lite pengar, för det är väldigt dyrt med webbutveckling. Och då hade vi dels möjlighet att hade vi lite överskott som vi kunde göra en investering. Vi hade en god relation med en webbyrå som var liksom, delade våra värderingar och så. Det var också ett kooperativt företag, precis som vi är. Och vi hade en möjlighet att få en konsultcheck som var ett stöd man kunde få från Västra Götalandsregionen för att anlita en konsult, och i det här fallet var det då webbutvecklare. Så då gjorde vi om hela sajten samtidigt som vi fick en betalväggslösning då, som var helt egenkonstruerad av dem, men bygger på Drupal är vår webbsida, och den är alltså världens näst största open source-baserade plattform. WordPress är ju den som är störst då. Och då så drog vi igång det, och detta var ju verkligen så här att vi testade oss fram, och inledningsvis så var det ju väldigt mycket ett sätt att, alltså det digitala var väldigt mycket ett sätt att leda människor in till papperstidningen. Alltså det var det som var syftet väldigt mycket inledningsvis. Först hade vi en webb som
som bestod av bloggar och mycket material som vi tyckte var, nej, men det här är inte det som är våran papperstidning, det är den journalistik som vi gör. Så går man in på webben så ser man bara en massa material som inte stämmer överens med vad man får när man läser papperstidningen Camino. Så därför så kände vi att nej, men vi vill ha mer av vårt material på online, men vi vill inte tillgängliggöra allt fritt, utan det, vi vill ändå ta betalt för det. Och det blev det ett sätt att dels ha, möjliggöra att läsa digitalt allt, alltså det mesta av vårt innehåll från magasinet, pappersmagasinet, men också en lösning där de flesta prenumererade både digitalt och papper. Så det var ett sätt att använda våran riktiga journalistik, våra artiklar, och använda dem i marknadsföringen för att få prenumeranter. Men sålde ni redan då rent digitala prenumerationer redan från start? Ja, det gjorde vi. Och det var väl ett kanske, jag gissar att det kanske var ett lite högre intresse från våran läsarkrets, eftersom att vissa miljöengagerade valde bort pappret av miljöskäl då. Sen så finns det en diskussion om vad som är mest hållbart egentligen, men det behöver vi inte trassla in oss i nu kanske. Men det var i alla fall en del som valde det, bara det digitala då. Men sen långt senare så gjorde vi ett annat val. Då hade vi redan en fungerande lösning för betalvägg, och att man liksom skulle också kunna liksom betala. Man kunde också betala via våran sajt där vi använde en tredjepartsleverantör i form av PayPal då. Så vi hade allting på plats för att bara gå över till 100% digitalt. Och vi drabbades av en kris, en av många kriser som vi har gått igenom under åren. Och den här krisen var av den vara att det var så kraftfull så vi kände. Och samtidigt som kostnaderna för papperstidningen var så pass höga så att vi beslutade oss för att nej, nu gör vi någonting nytt och annorlunda, och bestämde oss för att fasa ut pappret helt enkelt. Men hur var det, ett svårt beslut? Hur liksom gick tankarna? Alltså, jag tänker också på redaktion som har jobbat med papperstidningar. För det måste ju, man har ofta en så här känslomässig koppling till sitt magasin. Ja, det var jättesvårt beslut var det. För att jag är en av dem som tycker om pappret och läsa pappret. Och jag vet att många av våra läsare har verkligen uppskattat tidningen också. Och alltså, vi hade ju lagt ner ganska mycket krut på layout och papperskvalitet och höll i det länge under en tid då jag tycker att många andra liksom minskade ner på sidantal kanske eller valde sladdriga papper, eller alltså vi försökte hålla liksom en kvalitetspappersprodukt hela vägen, så det var tråkigt och komma till det, men det var ju också någon form av insikt i att ja, men vi har hållit ut länge i den här tidningsdöden som råder och den här extrema omvandlingen. Ja, vi har sett många tidningar som har haft liknande innehåll komma och gå så att säga, och det är så himla tufft att verka i den här världen. Men man ser ju vartåt det barkar. Det digitala tar över allt mer. Och då var det lite grann att ställa sig frågan, hur länge ska vi vara med i den där långsamt sjunkande skeppet liksom? Ja, nej, nu kör vi så här. Och så bestämde vi oss. Ja, men gud, ja, det är så intressant för att ni är inte så många. Hur många är ni på redaktionen? Men nu är vi bara två fasta, och vi har ju varit fem som mest då. Och sen har vi jobbat med regelbundna frilansare och sådär under åren. För just det där att upprätthålla kanaler, alltså det tar ju resurser. Alltså ska man göra en tidning på papper så tar ju det resurser. Och ska man hålla upp en sajt, och det vet ju alla som öppnar upp en Facebook-kanal eller Instagram. Alltså varje kanal man öppnar kräver ju resurser. Så det där
Ja. Hur tänker du kring det liksom? Nej, men det var ju en avgörande faktor naturligtvis. Alltså, vi hade den krisen som vi var som råkade ut för då när vi bestämde oss för det här, det var att vi skriver ju inte bara för vår egen tidning, vi skriver även för andra, och vi hade en stor uppdragsgivare som gick in i rekonstruktion då, och då fick inte vi, det var en jättestor uppdragsgivare, så vi fick inte pengar helt enkelt som vi var berättigade till, utan det svaldes av den här rekonstruktionen och sådär. Så då behövde vi på kort tid, det var en som var tvingades att sluta för att hon jobbade uteslutande med det uppdraget, och vi fick kämpa för att liksom klara av och skvalpa ihop, samla ihop pengar för att liksom klara av bara lönen för hennes uppsägningstid liksom. Och sen fortsätta överleva därefter då. Så det var ganska stora liksom beslut vi var tvungna att ta så här. Och då var ju tidningen förknippad med väldigt mycket kostnader, papperstidningen. De som vi hade då möjlighet att liksom skära av i en slice liksom på något sätt. Och det var ju, det är ju liksom tryck, distribution, prenumeranthantering, layout, allt det bara bort. Så för vi hade systemen för att ta betalt online, allting det hade vi redan på plats, och i grund och botten så blev det väldigt mera strömlinjeformat till journalistiken, hålla på med det. Skulle du säga att ni har behållit den alltså kvaliteten på journalistiken, att ni har kunnat satsa lika mycket på journalistiken som före ni valde att lägga ner papperstidningen? Ja, det är en svår fråga, för att i det journalistiska hantverket så ingår ju även layout, tycker jag. Så liksom en artikel är ju sin helhet egentligen en layout-produkt. Men nu i det digitala så går det snabbare. Så det, om man ska vara ärlig, så kanske just den biten är lite lägre kvalitet liksom layoutmässigt, det man läser på en webb helt enkelt. Men innehållsmässigt så tycker jag vi håller samma kvalitet. Har du tänkt något annorlunda när det gäller innehållet och journalistiken? Vilken typ av texter och bilder som ni har nu jämfört med tidigare? Ja, det är ju möjligheten att vara mer aktuell. Att man är mycket snabbare på webben, och det möjliggör ju också i sin tur lite bättre möjligheter att nå ut. För att det som händer online är väldigt mera präglat av nyheter, alltså både sociala medier och nyhetsflödena är präglat av det nya. Vad är det som händer nu? Vad pratar man om nu? Och man har människors uppmärksamhet om man pratar om de frågorna på ett annat sätt. Vår utgivning i pappersmagasinet var ju 4 nummer per år, så det var ju väldigt långt mellan att man satt och skrev artiklar till det, så att läsarna hade det i handen. Och sen skulle man då efter publiceringen liksom försöka få människors uppmärksamhet kring de artiklarna man hade skrivit för 4 månader sedan, 5 månader sedan eller så. Det var svårare än att kunna ha fingret i luften lite gärna och skriva på snabbare sätt som vi gör nu. Så det har blivit lite mer nyhetspräglat kanske. Mm. Jag tänker, hur gjorde ni för att få över era printläsare då till den digitala världen? Hur pratade ni med dem för att få dem att stanna kvar? Ja. Där det vi gjorde var att vi skickade ut brev i förväg. Vi kommunicerade med vårat nyhetsbrev och via sociala medier. Men där om vi hade kunnat göra om den här resan, är det nog där jag hade gjort det annorlunda på något sätt. För problemet, det svåra för oss där var att vi hade ju kontrakt, och vi hade ju nätverkstan som hanterade alla våra prenumerationer, och de hade sina system för att betala. Det var både kortbetalningar, autogiron och fakturor och allting sånt där. Och
då var det en utmaning att få människor att liksom istället gå in på en hemsida och registrera sig där, även om man hade QR-koder och webbplatser och allt möjligt. Och vi gav ut gratiskonton inledningsvis för och så där för att underlätta och så. Men vi tappade ju en hel del. Sen beror det också på att många av de kunderna som vi, eller de läsarna som vi hade på pappret, de ville läsa papperstidningar. Så de hade vi kanske inte kunnat få med. Det är väl det som man frågar sig lite i efterhand. Så hur många hade vi kunnat få med mer av en smidigare överlämning? Att det liksom, kanske de bara kunde... Det optimala hade varit om de hade bara kunnat fortsätta betala på det sättet de gjorde tidigare. Men vi hade inte råd med att ha kvar den delen av utgiftssidan. Liksom. För det kommer ju ett paket, det här med prenumeranthanteringen. Okej, men det du hade tänkt att ni skulle göra var att betalningen skulle fortsätta rulla, så skulle du säga så här, istället för att komma ut 4 gånger per år kommer vi nu ut varje dag. Det kostar så här mycket per månad, vi fortsätter, eller ja, ungefär så. Det hade blivit att kunna ha det lite mer sömnlöst än vad det blev, att man var tvungen att aktivt gå in och liksom registrera sig online och så. Det hade varit bättre, men vi hade inte möjligheten att göra så på grund av att vi inte hade råd att ha kvar den prenumeranthanteringen. Just det. Det tror jag hade varit bättre. Men sen så, som sagt, det var, man får också inse att vi gör någonting annat nu. Alltså det var en grupp människor som var intresserade av det vi gjorde förut, som var papperstidningen. Och en hel del av dem har hängt med, men en del av dem var intresserade av bara pappret. Och de är inte intresserade av den digitala läsningen alls. Men nu har vi andra nya som är intresserade av det istället. Så att, ja, det är väl det man får ha i beaktande då, att ja, man kan tappa en stor del av de gamla, men man kan också vinna nya. Och det handlar väl också om att lära känna sina läsare lite grann och vad de har för tankar. Just det. Det där är ju jätteintressant. Jag har ju sett också att ni har två olika priser man kan få välja på när man vill gå med hos er. Hur har ni tänkt kring det? Det är ett lite högre och ett lite lägre. Ja, precis. Jo, det var ju någon slags väg vi valde för att i den här diskussionen om... ska texter vara fria eller öppna, liksom olåsta och för människor att läsa. Det finns ju en modell då som en del använder sig av, som är så här, men allting går att läsa, alla kan läsa allt, men man förlitar sig på att människor stöttar via Swish eller Patreon eller egna system till att stödja på det. Mer så här, stötta journalistiken. Och den andra delen, vägen, var det här med att låsa in innehållet. Och där valde vi en mellanväg som är så här, att en del av materialet är öppet och en del är låst. Och det finns några av våra prenumeranter som gillar det vi gör så pass mycket så de är beredda att stötta oss lite mer. Och det var framförallt i liksom de som har hängt med oss länge, så var det en rätt så stor andel som faktiskt valde det högre priset. Men nu när man drar lite mer nya målgrupper, nya läsare, då är det färre som gör det av förklarliga skäl. De känner inte oss lika väl och vet inte om vi är värda att stötta, helt enkelt. Jag förstår. Bra grej att låta dem sponsra lite extra. Jag tänker så här nu, jag har massa frågor kvar till dig, men jag tänker att vi kan spara lite till slutet också. Och så kan vi få lyssna en stund på Rojin Pertov, du är chefredaktör på Galago. Ja. Och ni har ju valt motsatt väg mot Camino, kan man säga, och har enbart en tryckt tidning. Sen så har ni ju digitala kanaler för marknadsföring och dra in publik och sådär. Så att jag är ju supernyfiken nu att höra hur du har tänkt kring er position och er roll, givet att ändå världen går mot allt mer liksom digital konsumtion av innehåll. Så att varsågod, skärmen är din, kör! Tack! Ja, gud vad spännande att lyssna på Ingmar också och höra hur Camino har gjort.
måste säga att jag tycker verkligen att papperstidningen var otroligt snygg när den fanns, Camino. Men i alla fall, över till Galago. Vi tog ju beslutet precis innan pandemin satte igång, alltså slutet på 2019, att vi från och med 2020 skulle gå över till utökad utgivning också. Så att vi liksom inte bara fortsätter med print rakt ut, utan vi ökar också från 4 nummer per år till 6 nummer per år. Och så här i efterhand, hade vi vetat om det på redaktionen att det skulle komma liksom en pandemi och lamslå hela världen, då är frågan ifall vi hade varit så kaxiga och gått över till utökad utgivning. Lyckligtvis får man väl säga, så visste vi inte det då, så vi liksom gjorde det i alla fall. Och vi kör som sagt hårt på print fortfarande. Och det är lite grann beror på vad Galago är för någonting. Det liksom bottnar ganska mycket i det, snarare kanske än liksom kulturtidskrifter i överlag eller hur printen mår. Så handlar vårt beslut om mycket vad Galago är för produkt. Galago är ju en serietidning först och främst, alltså en satir- och serietidning. Också med förstås artiklar och liksom olika former av textinnehåll också, men framför allt så har det alltid varit och fortsätter att vara liksom tonvikt på serieinnehåll, alltså tecknade serier. Och det är nämligen ett innehåll som är lite svårt att digitalisera på ett bra sätt. Det går självklart, det finns jättemycket olika webbaserade liksom appar, program och så vidare, klienter som är till för att läsa serier och som funkar väldigt bra. Men ingenting som liksom har slagit på lika stor, självklar och bred front liksom, som till exempel bara en hemsida där man kan läsa en textartikel på har gjort. Det finns liksom inget riktigt lika självklart motsvarande för seriemediet. Och det har gjort att vi har faktiskt kunnat överleva ganska bra på att fortsätta vara en printtidning. För människor som läser serier, som tycker om Galago, som tycker om seriemediet, där är efterfrågan fortfarande stabil på liksom tryckta serier, tryckt medier, alltså print. Och så har det varit, jag brukar jämföra Galago lite grann med korsordstidningar som också har liksom lite samma modell. Att det är något som folk, de som läser och köper korsordstidningar vill ha det på papper. Alltså det är inte, det är klart att det finns digitala korsord och det funkar jättebra för de som gillar det. Men för de som vill ha korsordsentusiaster, så som serieentusiaster, där ser vi fortfarande en stor efterfråga på, eller en stabil, jag ska inte säga stor, en stabil efterfråga på print, på tidning helt enkelt, på print. Och det är mycket så där, våra prenumeranter tycker det är roligt att få hem tidningen i brevlådan och det är en liten present till sig själv och så där. Så att på det sättet, just eftersom också som att Galago är ganska, jag ska inte säga helt unikt i Sverige av sitt slag, men ett av få seriemagasin som har den inriktningen vi har också. Alltså det, egentligen finns det väl bara ett par, tre titlar till som, alltså kanske inte ens tre, utan två titlar till som gör det vi gör. Det finns jättemycket serietidningar, men med fokus på framförallt svenska, självbiografiska eller vad man, det man brukar kalla för alternativa serier. Alltså serier som inte är superhjälteserie eller manga eller kalanka och sådana saker som ju är liksom jättestort fast en helt annan genre. Så det vi gör är liksom ganska unikt i Sverige. Inte helt och hållet, så jag ska inte trampa på någon annan redaktörs tår, men vi är ett litet gäng som håller på med det här. Så även det har hjälpt Galago att kunna fortsätta finnas i print liksom. Och jag säger hjälpt just för att det är ju faktiskt så att digitaliseringen har varit mer av en utmaning än en möjlighet för kulturtidskrifter just nu i alla fall. Alltså så som jag sa inledningsvis också, att det behöver inte vara på det sättet. Men just nu så är det så. Och det för vår del, nu nämnde ju Camino att ni inte hade kulturtidskriftsstöd till exempel, men många tidskrifter i Sverige har ju det. Och Galago är inget undantag, vi har också kulturtidskriftsstöd. Och det baseras ju på print. Det baseras på liksom, vad man har för upplaga. Hur många, allt ifrån liksom hur många ex man trycker till hur många sidor det är i den faktiska tidningen. Så att Kulturrådet ser ju till, liksom, har du sagt att du kommer trycka 400 sidor per år, då är det liksom det som gäller oavsett hur du fördelar och sådär. Så att det är det som pengarna kommer in på. Och för oss på Galago och för andra
kulturtidskrifter, då är ju kulturtidskriftsstödet liksom den stora ekonomiska motorn egentligen. Galago ägs ju av Ordfront förlag som också skjuter in. Sen är det kulturtidskriftsstödet och så framförallt såklart prenumeranterna. Så hade vi inte haft några prenumeranter så hade vi inte gått runt, även om vi hade fått ett fett kulturtidskriftsstöd, vilket vi inte får, men om vi hade fått det. Så att liksom, det är väl ganska mycket av den anledningen, tänker jag, att det är lite kris med digitaliseringen, för att ekonomin går liksom inte riktigt ihop med det sviktande underlaget för print. Och det är liksom det ena föder det andra lite grann. Att får man inte in prenumerantintäkter, får man inte in kulturtidskriftsstöd, då har man inte råd att betala löner, man har inte råd att betala arvoden, man har inte råd med underhållet för tidningen. Och därför så blir det också ingen tidning till slut. Så att det är liksom, det där hänger ihop lite så. Så för att kunna hålla skeppet Galago flytande så har vi liksom behövt ta in alla de här aspekterna och inte bara tänka till exempel vilket innehåll ska vi göra digitalt och vilket ska vi inte göra digitalt, utan vi har behövt liksom hålla i alla de här trådarna samtidigt, och det tänker jag är sant för liksom alla tidskrifter och sådär. Men just när det kommer till att digitalisera vårt innehåll har det som sagt visat sig vara inte riktigt något som har legat oss i fatet, utan snarare tvärtom kanske då, att vårt innehåll är lite svårare att digitalisera. Men sen så har vi också digitaliserat en del textinnehåll, exempelvis artiklar som har gått i Galago, alltså i tidningen, har vi också lagt upp på hemsidan. Och där har ju vi själv gjort lite det här som jag liksom inledningsvis kanske hackade lite på, nämligen att vi har bara lagt ut och hoppats på det bästa, typ, att vi inte riktigt haft någon plan med det. Utan det är klart att slutmålet har ju varit att vi har velat få in fler läsare. Fler besök på hemsidan har vi tänkt översätts till fler prenumeranter. Men det är liksom inte baserat på någonting. Det är bara källa feeling ungefär. Att vi har tänkt att det är det som händer. Så att vi kommer ju, vad det lider, behöva tänka mer på hur vi ska digitalisera innehållet och sådär. Men än så länge så jobbar vi främst digitalt med, som du nämnde, Un, marknadsföring. Vi jobbar liksom med sociala medier och med vår hemsida framförallt för att locka till oss nya prenumeranter till papperstidningen. Så att det är liksom, vi använder det digitala som ett verktyg för att locka till printen. Så. Men det låter ju som att man, att just kulturstödet, kulturtidskriftsstödet skulle behöva reformeras eftersom det ju är kopplat till papperstidningar. Jag bara reflekterar lite kring att det här redaktionsstödet som har betalats ut nu för pandemin, där har man ju också räknat digitala publiceringar, så att man kan ju hoppas kanske att lagstiftarna förstår att det behövs även för det här. Men kan du inte berätta lite mer om just hur ni jobbar med Instagram och Facebook och de kanalerna för att engagera eller dra in nya? Mm. Ja, just i och med att serier är ju förstås ett ganska bildtungt medie liksom, så har det funkat jättebra med plattformar som typ Instagram till exempel, som ju också bygger på alltså bilden som medie. Så det har funkat toppen för oss att till exempel lägga upp en kul serieruta från tidningen eller från Galago, ett förlag också. Så från böckerna har vi också mycket innehåll, serieböcker som vi ger ut. Och ja, antingen så lägger vi ut bara för att det är ett kul innehåll liksom, för att roa våra följare. Eller så är det ju liksom puffar för de printprodukter som finns, alltså tidning och böcker. Och då kör vi väl egentligen på en ganska klassisk liksom marknadsföringsstrategi, att man visar upp vad det är för bra grejer man har. Och så är det sådär, vill du veta mer? Klicka här. Alltså den liksom, det tilltalet. Och så jobbar vi ju med Facebook också. Vi har ju våra formgivare som formger tidningen Galago, Josefin Edenvik och Kalle Mattsson. De jobbar också med att till exempel producera rörlig bild inför varje nytt nummer som kommer av tidningen. Så det är som en liten trailer för nya numret som också används som en liten reklamsnutt kan man väl säga. Utöver det så skickar vi också ut information, alltså i sociala medier, om när vi har kampanjer exempelvis. Vi säljer kanske, ja, man kanske får en t-shirt om man signar upp sig på en prenumeration och lite sådana grejer liksom. Så att digitala medier och framförallt sociala medier
har varit, är egentligen den enda marknadsföringskanalen vi använder, bortsett från då nätverkstan som också hjälper oss en del med marknadsföring och sådär, liksom sånt som ligger på deras bord och de verktygen och kanaler de har tillgång till. Men själva så använder vi liksom bara sociala medier, så att hade vi inte haft det hade vi varit helt liksom kringskurna vad det gäller att nå ut och kommunicera till våra potentiella blivande prenumeranter, får man säga. Ja, men precis. Men hur tänker du framåt? Du var inne på det lite grann. Tror du att ni kommer att ha en större digital närvaro? Kommer ni längre fram och lägga upp mer material? För som du säger, serier gör sig ju väldigt, väldigt bra på papper. Men har du några tankar om hur du kan tänkas bli framåt? Ja, precis. Jag nämnde ju det lite kort att vi kommer behöva digitalisera också vad det lider. Än så länge så försöker vi, så som vi tänker kring det digitala just nu är väl att vi ska försöka hitta någon slags betallösning för det digitala. Går ju lite grann det som du nämnde om tidskriftsstödet, att det behöver moderniseras och lite det Camino också varit inne på, att man hittar olika sätt för läsare att kunna stödja det man gör liksom. Det är ju lite så, under pandemin så ökade vi ju faktiskt vår upplaga och vårt prenumerantantal genom att liksom förmedla det att när man prenumererar då stöttar man ju faktiskt svenska seriekonstnärer, alltså att det är det man gör. En av våra största utgiftsposter förutom själva trycket, det är ju såklart arvoden till de medverkande. Det är den biten vi behöver på något sätt täcka, eller vad man ska säga, med det digitala också. Jag tror att det är bara bra ifall vi lyckats digitalisera, ifall vi lyckas hitta ett bra verktyg där vi kan liksom presentera serier på ett bra sätt, men också att liksom den upphovspersoner bakom serier, så konstnärer och serieskapare och sådär, det vore på något sätt kontraproduktivt för oss alla, tror jag, ifall de inte fick lika högt arvode som de får idag, eller om de inte fick betalt liksom, bara för att innehållet är digitalt. Många har ju dessutom sina egna sociala mediekanaler och sådär, där de lägger upp sitt innehåll och bestämmer lite själva om de vill lägga upp en hel serie eller en ruta eller ett smakprov eller sådär. Så att om vi sen också lägger upp innehåll kostnadsfritt gratis, då försvinner ju också en plattform för dem att liksom kunna försörja sig. Att försörja sig är väl att ta i, det är väl ingen som kan det på tidskriftsverksamhet, men i alla fall få en liten extra inkomst och kunna stödja sitt eget konstnärskap, om vi säger så istället. Det här är superintressant tycker jag, att det här att man kan också tänka på, och det var du inne på Camino också, det här att stöd den goda journalistiken, stöd kulturutövare, att liksom vädja till människors vilja att stötta det vi gör, för det finns ju många exempel på internationellt också att man har den retoriken. Jag tänkte bara säga att vi har fått en kommentar från Jan Kärre som är handläggare på Kulturrådet som lyssnar på oss nu, och han säger att kulturtidskriftsstödet är teknikneutralt och går både till tryckt och digital tidskrift, så tack för det förtydligandet, och då går vi alla hem och ansöker och ser till att få del av det. Superbra att det redan finns, och vi tar reda på mer om exakt vad som gäller. Ja, men toppen. Det är bra att Jan kommer utbilda den här, för det är inte alltid man själv hänger med liksom, i så vad det, som... Nej, mycket bra. Men tack Rojen. Vi kanske gör så här att vi fortsätter med fler frågor lite senare, och glöm inte bort att ställa frågor. Ni som lyssnar, så fångar vi upp dem mot slutet. Så har jag blivit ombedd att berätta lite grann om vi också. Så att jag kör en liten presentation av vi. Jag har gjort en PowerPoint. Så den tänkte jag att ni ska få se nu. Och sen ska jag berätta lite grann vad vi har gjort. Och sen så tar vi frågor och samtal för oss alla tre sen då. Så. Så, nu hoppas jag att alla ser och någon får skrika ifall ni inte ser. Vi hade alltså en utmaning att digitalisera en 100-åring som var tidningen Vi. Så här såg vi ut när vi grundades 1913. Och
genom åren så har vi bytt skepnad, men alltid varit i tiden kan man säga. Vi har hängt med, haft de viktigaste kulturpersonligheterna, samhällshändelserna på våra omslag. Men vi har alltid funnits på papper tills för ungefär 1,5 år sedan när vi släppte en digital version, en beta-version av vår sajt. Och nu finns vi på papper fortfarande, men vi finns också som en app och en webbplats som där man också då kan lyssna på alla texter. Det är väl den stora utvecklingen som vi bidrar med, så jag ska berätta lite mer om det sen. Digitala vi bygger på 4 delar, och det handlar om att läsa, lyssna, dela och delta. Jag tänkte gå igenom de beståndsdelarna lite snabbt. Läs, det betyder att vi har inga annonser. Vi litar på att texten ska stå för sig själv. Vi har inte massa blå länkar som ska få folk att klicka vidare, utan man ska i lugn och ro få läsa. Och vi förlitar oss helt och hållet på intäkter från läsarna när det gäller det digitala. Så ingen annonsintäkt har vi. När det gäller lyssna så läser vi alltså in alla våra texter i vår studio, och ganska ofta så är det skribenterna själva som läser in sin text. Jag ska fördjupa det lite grann sen också. Dela var den tredje principen. Det handlar om att de som är betalande på vi.se alltid kan dela texter med sina vänner på Facebook eller Twitter eller vilken kanal de nu vill. Och det gör vi för att de som redan är medlemmar ska känna att de blir ambassadörer, och de kan också få dela med sig av något bra. Och såklart så hoppas vi att det ska leda till att fler betalar. Men det som händer då är att man får ett sånt här budskap. Den här artikeln är inte gratis. Du får läsa eller lyssna eftersom Unni Edberg är medlem och har delat den med dig. Och har man gjort det här några gånger så blir budskapet lite mer påträngande. Kan det bli så här att det tar över? Kul att du gillar det vi gör. Vi ser att du har varit här förr. Kom igen, betala ungefär. Man kan alltid klicka bort och säga nej tack och fortsätta läsa den texten som ens kompis har delat. Det vi gör nu är att vi experimenterar med att göra hårda betalväggar på tredje försöket när vi själva delar på Facebook, när redaktionen delar. Men medlemmarna kommer att få fortsätta dela fritt även framöver. Delta. Vi tänker att vi ska ha medlemsevenemang. Vi hade ett innan coronan kom. Vi kommer att ha fler sen, och vi har planer på digitala event också. Men har inte riktigt hunnit med. Och vi kallar det alltså medlemskap och lyfter också fram det som våra medlemmar skriver i sina kommentarer. Och så försöker vi skapa en delaktighet genom en redaktionsblogg där vi själva skriver. Det kallar vi för arbete pågår. Jag tänkte bara gå igenom de trender som vi tittade på när vi skapade nya vi, som kanske kan vara till glädje för er andra också. En stark trend är ju precis det här som vi har varit inne på ganska mycket redan, med digital läsarintäkt. Det fanns ju en tid när vi tänkte att innehåll digitalt skulle vara gratis och vi skulle ha annonser som stod för pengarna. Det är ganska många nu som går ifrån det och tänker att det är faktiskt läsarna som ska betala. Och det här bara journalistiken kan rädda journalistiken har vi hört på en del branschkonferenser, och jag tycker det är en bra tanke. En annan trend som vi på vi har valt att ta fasta på kan man kalla för clubscription. Det är alltså en ihopskrivning av subscription och klubb. Och det finns några exempel internationellt på
medievarumärken där man just jobbar med den här klubbkänslan och pratar om medlemskap istället för prenumeranter. Den första av de här som jag visar här är The Correspondent som startades i Holland. Sen finns Krautreporter i Tyskland och Zetland i Danmark och Svenska Blankspot bland annat. Och tesen är då att människor vill vara delaktiga, inte bara konsumera. Och i den här trenden ligger ju att man vill låta publiken vara med och skapa innehållet. Inte bara kommentera när artikeln är klar, utan att man vill säga nu har vi det här på gång. Vet du någonting eller vilken vinkel? Vad vill du veta om det här? Så att man får någon sorts ett engagemang hela vägen från de som är med och bidrar. Sen har vi en trend som man kan sammanfatta less is more. Att bli en motvikt till bruset, alltså slow journalism, finns det flera som pekar på. Att vi kanske inte ska göra mer. Det kanske inte är så att oj, nu ska vi bli digitala, nu måste vi publicera 5 texter om dagen. Utan nej, men nu ska vi bli digitala, vi kanske ska göra 5 texter i veckan eller 5 texter i månaden. Att bli just den här motvikten kan vara en väg just för tidskrifter. Ljud är ju en väldigt stark trend. Det finns siffror som visar att det går upp på alla fronter. Jag tror att du tog med en sån bild också. Väldigt många lyssnar på poddar. Det har fördubblats på 4 år och väldigt många tar del av e-böcker. Nu har vi också fått Clubhouse som ett nytt socialt medium som bara bygger på ljud, som väl också bekräftar den här trenden av att ljud är något som människor vill ta del av. Och det är ju såklart så att det handlar ju om att man har öronen fria oftare än man har ögonen kanske, så man kan lyssna medan man åker till jobbet eller diskar eller vad man nu gör. Och vi har sett flera exempel på medievarumärken som har börjat ta betalt för sina poddar. Jag pratade faktiskt med Acast här tidigare i veckan och deras access variant som den bygger på att man är inloggad och får lyssna på innehåll som man har betalat för i deras tjänst. Den ska rullas ut i Sverige framåt sommaren, hösten. Så där, den finns som beta nu. Och det tycker jag känns jättespännande för till exempel sådana som oss som har ett betalt lyssnarinnehåll. Och då kan våra medlemmar lyssna där de trivs bäst med att lyssna på innehåll. Och det hoppas jag ju att det kan komma även för smarta högtalare och i Apple och så. Och det här med inläst journalistik finns fler exempel. Vi är först i Sverige med att ha hela vår tidning inläst och allt vårt innehåll på vi.se. Men det finns ju andra som gör det internationellt. Bland annat Economist har allt sitt innehåll inläst. Och i Sverige har till exempel Dagens Nyheter börjat, som säkert många har sett eller hört. Vi byggde en studio på vårt kontor som ser ut så här. Sen så kom covid-19 och då har vi ibland varit tvungna att läsa in så här under en filt, där är vår redaktionschef. Men vi läser alltså in allt vårt innehåll själva. Och är det frilanstexter så är det ofta så att vi läser in, alltså jag läser in en del material och vår AD läser in ganska mycket material och så. Och andra redaktörer. Men de skribenter som är anställda läser såklart sina egna texter. Och ibland om man har ett mer personligt tilltal, om det är våra krönikörer till exempel, de kommer till oss och läser in sitt ljud själva. Och det här med ljud, det finns några saker jag vill peka på som är fördelar med det. En sak är ju att det är ganska kort startsträcka. Man har redan texterna och det är ganska lätt att börja läsa in då. Utrustningen är rätt billig. Det är en helt annan sak än att göra video, som är faktiskt ett helt annat uttryck än att läsa in reportage. Jag tycker också att det stärker berättelsen. Att man kan få skribentens röst i öronen. Och det lockar en ny publik. Det finns många som lyssnar, särskilt hela den här poddpubliken. Och det är kanske en annan publik, lite grann det som Ingmar var inne på, att det är andra kanske än de som har uppskattat oss på
papper som tycker att det är härligt att lyssna. Sen är det så att alla våra prenumeranter på Pappersmagasinet får ju aktivera sitt digitala konto utan att betala extra då. Så det är ju väldigt viktigt att få med dem också och få dem att stanna längre. Vi funderade ganska mycket när vi skulle digitalisera vi kring, ja men vad är vi? Vårt varumärkeslöfte. Och vi fastnade i det här varumärkeslöftet, en ny skrivning som är berättelser värda att föra vidare. Och vi ville fokusera på berättelser, för det är mycket vi. Och det här värda att föra vidare har med det att göra att vi vill se oss som att vi, att det är ett pågående samtal i offentligheten om olika samhällsfrågor eller om kultur, och att vi i det samtalet sätter in texter, vi publicerar texter som kan vara värda att fortsätta samtala kring. Och då kan ju de samtalen ske över middagsbord eller via sociala medier eller att man berättar för någon att det här läste jag. Men det här är något vi följer nu, att är det här något som är värt att föra vidare? Och så tänkte vi rätt mycket på hur vi skulle koppla ihop till vår långa historia. Vi kommer ju ur en kooperativ grund och vi ägs av KF. Och det här med kooperation är ju modernt, det här med att dela på olika sätt. Så vi vill återknyta till det, och det känns också helt naturligt då att de som betalar för digitala vi är våra medlemmar. Och att vi skapar tillsammans med dem. Det knyter an till vår historia av... Ja, till vår historia helt enkelt. Tillsammans. Så formulerade vi några löften. Det här är ju långa, långa processer, och vi som ändå är en relativt stor organisation. Det är viktigt att man pratar igenom de här grejerna ordentligt innan man sätter något nytt. Innan man lanserar något nytt. Och det var väldigt värdefullt för oss allihop att fundera över vad är vi och vad ska vi vara. Och det var väldigt skönt när vi kom fram till att vi digitalt inte är något helt annat, utan vi bygger på vår historia, vi står för våra värderingar, vi har en ny kanal som medför vissa nya möjligheter. Men det är fortfarande berättelserna som står i centrum. Och det gör ju att digitaliseringen inte känns farlig eller svår. För berättelser har vi ju alltid kunnat. Och vi gjorde också om magasinet. När vi ändå höll på att göra en ny digital, en ny webbplats och en ny app. Och vi la också in lite nya moment i magasinet som vi trodde då skulle fungera väldigt bra digitalt. Vilket också har visat sig. Så några... Någon mer så här samhällsanalytisk inslag. Vi kallar det för greppet. Vi tar greppet på någon fråga och vrider och vänder på det. De har fungerat väldigt bra digitalt också. Så att det har vi lagt till och vi har skiftat om lite grann. Så att så mycket som möjligt från magasinet också ska fungera digitalt. Och gå att läsa in till exempel. Och det är så här som vi har jobbat. Jag kom till vi i september 2018 och rivstartade med en konferens. Och vi började bygga redan i januari. Och sen hade vi en betagrupp på 100 personer som testade tjänsten innan vi lanserade. Och så lanserade vi en gratis version lagom till bokmässan 2019. Och sen så började vi ta betalt i februari, och skulle jag göra om någonting så skulle det vara att vi hade fått löfte om att vi skulle ha en betalningslösning i september från vår leverantör, vilket de var inte framme helt enkelt. Och i den perioden från september till februari så tappade vi en hel del betalande. Vi hade ganska många som testade gratisversionen som vi inte lyckades locka över. Så jag känner igen mig väl i det som Ingmar pratar om, hur man gör de här övergångarna är ju väldigt viktigt. Så hade jag fått göra om det så hade jag valt att gå live med betalningslösning på en gång.
Och nu håller vi på att göra om den där för den är lite för krånglig. När vi tittar så tappar vi 2/3 på vägen från det de tycker beställt till dess att de har gått igenom köpet. Så att nu håller vi på och ska implementera Klarna, så vi hoppas ska lösa det på vissa, ja, så det blir bättre helt enkelt. Och nu är vi ungefär 3000 och det är alltså både aktiverade pappersprenumeranter och rent digitala, ska jag säga, så att det inte, vi tror att vi är mer framgångsrika än vad vi är, men det har gått ganska bra. Det var min presentation. Då ska jag sluta dela. Och se om jag får tillbaka mina vänner här. Vad härligt att se er. Okej, nu ska jag se om vi hade fått in. Vi har fått ytterligare fördjupning från Kulturrådet. Så att vi, nu blir det så här, kompetensutveckling live, superbra. 82 tidskrifter som söker statligt stöd, av dem så är 15 helt digitala. Och fler kommer ut både tryckt och digitalt. Så att det är ju jätteintressant och det här kommer nätverksarna att följa upp också, så att vi får ännu mer kunskap om hur det här fungerar. För det här är ju väldigt aktuellt för oss alla. Nu tycker jag, ni som lyssnar, ställ frågor, vet jag. Nu har ni hört oss alla tre berätta om våra olika satsningar. Så nu hoppas jag verkligen att det kommer in frågor från er. Men till dess så tänkte jag att vi skulle kunna prata lite om det här med att involvera publiken. För som sagt, vi försöker liksom få igång det här engagemanget och har väl precis börjat. Hur gör ni på Camino med det? Vi använder mer sociala medier framförallt för att prata med våra läsare. Men det är så nyckfullt med sociala medier. Alltså man vet aldrig, speciellt på Facebook, hur man når ut. Och det är ganska frustrerande. Så det skulle ju vara angenämt att ha en egen kanal på ett annat sätt. Där man kan ha den dialogen. Vi har lekt med tanken om att starta Facebookgrupper, men ännu inte kommit ut ur de startgrupperna. Sådär. Vi har, genom åren har vi haft mycket härliga kontakter med våra läsare och sådär. Men det har förändrat sig ganska mycket med tid. Och idag tycker jag det är rätt så svårt. Det är lättare att kommunicera med någon, med, eller fler vill prata när det är någonting som upprör än någonting de tycker om. Så får jag ställa fråga tillbaka till dig. Var är det som dialogen försiggår mellan era läsare och redaktionen? Ja, vi experimenterar med det här. Så att dels är det ju våra i kommentarer på texter, men det är ganska mycket på Facebook, alltså i vår Facebook-kanal. Och då pratar vi rätt mycket om att det är olika människor. Vi vill ju prata med de här betalande medlemmarna. Det ska vi ju ha som en inre krets. Men på Facebook så når vi mycket bredare. Och då är det risk att vi reagerar på saker som folk där tycker, som kanske inte egentligen var våra betalande tycker. Så att dels på vår sajt, men vi har också ett veckobrev som går ut varje lördag morgon till de som är betalande. Och då har vi en mejladress kopplad till det, hej@vi.se, där man kan uppmana liksom till hör av er. Och då hör de av sig på mejl, men då blir det ju, det blir inte så att de pratar med varann, utan de pratar med oss. Sen har vi precis öppnat ett rum på Clubhouse på tisdagar där vi pratar om kommande publiceringar och sånt som är aktuellt. Det är ju just nu en väldigt liten ankdam som finns på Clubhouse, så att det är mest experimentverkstad. Men det skulle kunna vara så att vi skulle kunna ha, vi har sagt till våra medlemmar att vi kan hjälpa dem med inbjudningar för att få in dem. Och när vi börjar få en kritisk massa där, då kan ju det vara så att man kan stänga ett rum där och ha
det samtalet där. Vi har också pratat om slutna Facebookgrupper, men inte gjort det. Så att, nej, jag har ingen läsning. Har du det, Rojen? Ja, alltså vi använder ju som sagt sociala medier ganska mycket för att kommunicera med liksom läsare och följare och sådär. Men vad det gäller att när läsarna hör av sig, alltså hur de kan kommunicera med oss på redaktionen, då måste jag ändå säga faktiskt att våra läsare är ganska aktiva i att mejla mig. Så att när de har liksom synpunkter och förslag, och sen är det ju också så, speciellt med Ljuska Lag, att många läsare är också sådana som bidrar med material till tidningen. Så att jag har en ganska livlig mejlinkorg där vad det gäller liksom digitala kommunikationskanaler. Där många läsare både hör av sig med ris och ros och med bidrag till tidningen. Så bortsett från liksom det som ni redan har nämnt, alltså kommentarer på Facebook-inlägg och på Instagram och sådär, så är det mycket, och också min kollega och ansvarig utgivare Sofia Olsson, hennes mejlinkorg vet jag också är ganska livlig i dessa avseenden. Så att det är liksom mycket den traditionella digitala vägen, kanske man ska kalla det för, liksom mail, tänka sig att det fortfarande är en grej liksom, men det är det. Och jag har också lekt med tanken att sätta igång ett nyhetsbrev som är liksom kanske inte ett så traditionellt nyhetsbrev, utan mycket mer så där någon rolig enruting eller serieruta, kanske lite skvaller från serievärlden, en utblick, lite personliga reflektioner, uppdatering från redaktionen och sådär, skicka ut det och liksom tillåta, eller om man ska säga, att läsarna svarar på det också, så att det också blir som en kommunikation. Ja. Ingmar? Jo, jag glömde en sak som är kanske den typen av dialog med läsare som jag tycker bäst om, och det är ju när man träffas på riktigt. Alltså det känns ju otänkbart att tänka sig nu mitt under pandemin, men innan så hade vi arrangerade vi event löpande åtminstone, och ett större event per år där många läsare kommer. Och det är det roligaste sättet att träffas på. Vi har också haft ett outdoor-event också en gång som var kul också. Och då man pratade mycket. Vad roligt. Ja, men det hoppas vi, har ju planer på att göra fler sådana medlemsevent. Sen har ju vi åker Finlandsbåt med våra läsare och gör sådana litteraturkryssning. Det är ju helt underbart. Det är framförallt våra papperstidningsläsare. Men då träffar man ju verkligen folk. Man hänger på en båt ett dygn. Det är helt underbart. Nu har vi fått lite frågor här. Ska vi se. Ann Inge frågar, hur funkar ljudversionen av texterna och används tjänsten? Är det tillräckligt bra? Ljudversionen, alltså det tekniska. Vi köpte en plattform med både ljud och text, så det är ingen särskild spelare. Och den används. Vi ser att folk lyssnar. Man använder det mer i appen än på sajten, vilket är naturligt att man lyssnar mer där. Och vi köpte den här plattformen faktiskt av Zetland, som är den här danska mediestartup. Så jag tyckte deras tjänst var så himla bra. Så jag frågade, kan inte vi få köpa er kod? Vilket vi gjorde. Och de har i alla fall märkt att folk som lyssnar blir ännu mer lojala, lyssnar på större del av innehållet, att det funkar väldigt bra för dem. Vi har inte riktigt datan på platsen, men deras erfarenhet är att det funkar väldigt bra. Det måste ju vara ett sätt att lära känna er också, eftersom att ni journalister läser texterna själva. Och då blir ju den relationen kanske ännu mer personlig, intim. Ja, men verkligen. Och just särskilt de här porträtten. När liksom Stina Joffs hos oss och skriver mycket porträtt. Ja, men jag träffade Marianne Mörk och det här är mitt porträtt. Alltså det blir väldigt personligt och fint. Vi fick en fråga också som handlar om lösningar för mikrobetalningar, betalning per artikel, om det finns en sån bra lösning och hur vi ser på det. Vem vill ta den? Jag har inte sett någon sån lösning i alla fall. Det är svårt att hitta motivation också, tycker jag, till det där, för att eftersom att det är svårt att få
någon att gå in och betala, alltså gå igenom den här stegen. Du sa själv där att ni hade utmaningar med att ni tappar människor på vägen, och det har vi också haft jobbat med, att så korta stegen, sänka tröskeln till dess. Människor orkar inte sitta och knappra in alla korta kortuppgifter och, eller vad det nu är. Det finns ju olika smidiga lösningar för det där. Men så det är väl en sak som talar emot det där. Och att vi är så mycket beroende av en prenumerant eller en medlem, alltså någon som betalar regelbundet. Lösnummers affären har aldrig varit någon bra affär för oss, och att sälja enskilda artiklar skulle nog vara ännu svårare. Vad tror du då, Jen? Är det något för er att testa eller? Ja, nej, men jag är nog inne på Ingmars spår också, att det är samma här. Lösnummer är inte liksom någon egentligen stor intäktskälla för oss, utan man kan köpa oss som lösnummer, eller köpa Galago som lösnummer, men vi har faktiskt ganska, eller inför den här satsningen då vi utökade utgivningen, så har vi faktiskt upp vårt avtal med den distributör som levererar tidningar till de stora liksom pressbyrån och de här ställena, just för att det kostade väldigt mycket för oss och ja, helt enkelt lönade sig inte. Så att nu har vi istället då nätverkstan distribuerar till ett litet mindre antal lösnummer återförsäljare, och vi säljer via hemsidan ifall man nu skulle vilja ha det. Och det är ju egentligen, ja, men, igen som Ingmar sa, det är ju egentligen motsvarande mikrobetalningar för oss tidskrifter, att man köper lösnummer istället för att prenumerera. Så att än så länge så är det ingenting som vi kikar på. Men å andra sidan, ja, jag är absolut inte liksom stängd för den möjligheten att det är någonting som kommer vara bra kanske att implementera i framtiden. Men då gäller det också att hitta en lösning som funkar för den typen av innehåll som vi har också. Tackar, Ingmar. En slags mikrobetalning är ju att man är ansluten till de här digitala tjänsterna för att läsa många tidningar, olika tidningar, som Readly till exempel. Det är väl inte riktigt det frågan syftar på, kan jag tänka mig, men det är ett sätt där vi får intäkter baserat på vad människor läser. Det är så deras algoritm funkar. Om man läser Camino mycket i Readly, då får vi mera pengar från dem, helt enkelt. Medan kunden har ju en fast månadsavgift som den betalar. Ja, men precis. Det där är ju spännande. Vi har testat att vara med vi läser i Readly och har valt att inte vara det längre. Vi tyckte det märktes på lösningen med försäljningen. Men jag vet andra som tycker att det är bra, att det är bra pengar, att man når nya grupper. Så att det kan ju vara något att testa. Jag tänker på det här med styckebetalt. Det finns ju ett par exempel. Till exempel Råd och Rön, vet jag. De tar ju betalt för sina tester. Och då betalar man med Swish, om jag inte har fel. Så att en sån modell. Och men då tror jag nog att det ska vara ett ganska sånt specifikt innehåll som man kan ta betalt för. Som är kanske inte ren artikel utan något annat. Vad tänker ni om det? Det låter rimligt. Det är en väldigt tydlig sak. Alltså man är ute efter att... Ja, man är ju kanske inte ute efter att läsa Råd och Rön helt enkelt regelbundet. Utan man vill bara veta vilken som är den bästa stavmixen eller vad det är man är ute och googlar på. Och då kan man köpa ett test. Så det är väl ganska rimligt. Men ja, jag är öppen för möjligheter vad som kommer. Men det gäller väl att det liksom blir tillräckligt mycket pengar för oss också. Och det är väl det som är det svåra just med artikel. Jag vet att det har funnits en del försök. Ja, det finns ju en del lösningar för styckeförsäljning. Det har inte riktigt slagit i Sverige. Men det är just frågan, vad kostar en artikel och blir det tillräckligt mycket pengar? För att vi är nog beroende, tror jag, av att få den här månadsbetalningen och få betalt för liksom vår journalistik som en helhet. För ska man bryta ut våra russin ur kakan, det blir liksom för lite pengar. Ja, men det är väl lite den situationen vi är i också. Att vi behöver det här stabila prenumerantunderlaget. Och naturligtvis då, som jag nämnde tidigare, Kulturrådet är ju en stor del i att vi
överhuvudtaget möjliggör vår liksom produktion och sådär. Så att då är det svårt, är verkligen som du säger, att bryta ut små delar av det. Vet inte riktigt om det skulle funka för oss idag faktiskt. Men ja, som sagt, vi får se vad framtiden bringar. Precis, för vi funderar ju mer på just att bygga ihop saker. Så att det här medlemskapet då, det ska... Våra tankar är att dels så, nu kan man ju betala 49 kronor i månaden och få digitala vi. Men sen ska man då också få de här lite medlemsträffar och få vara med och prata. Och sen har vi tänkt att vi ska lägga på så att man kanske för 20 kronor extra kan få tidningen på papper också. Så att man snarare så här bygger in saker i den här prenumerationen istället för att sälja saker styckevis. Jag jobbade tidigare på tidningen Chef och där hade vi en annan strategi. Där var det ganska mycket att man sålde till exempel digitala kurser styckevis. Så att, men det, där fanns det också ett annat värde i det. Det är egentligen en tjänst, det är inte journalistiken utan det är något annat. Men då har ni har liksom ni har bestämt er för att de här två tidningarna och det digitala ska leva parallellt till, i en obestämd framtid. Liksom. Vi hade ju inte den möjligheten som sagt att göra det. Och då blev det mer av nödvändigt att men vi kan inte både göra det här pappret och det digitala bra. Vi har inte resurserna för det. Så då valde vi av den anledningen och för den akuta ekonomiska krisen vi var i då. Vi får väl se. Alltså så här, jag tror att våra magasin kommer att komma ut på papper jättelänge. För det finns ett stort värde i att läsa just dem på papper. Men sen så får vi se så här, hur ofta ska de komma ut. Jag vet att jättemånga resonerar nu om att prata tid istället för att prata utgåvor. När man säljer prenumeration. Att, nej, men du köper inte 12 nummer av vi. Du köper 12 månader med vi. Och börjar man sälja på det sättet, då kan man också vara mycket friare att ja, men det kanske inte kommer 12 gånger per år, det kanske kommer 8 gånger per år på papper, men du har ju 12 månader digitalt. Så det är ett sånt här skifte som skulle kunna möjliggöra att, ja, ni fattar, man betalar för journalistiken och för tjänsten och ibland får man en tidning på papper. Så där gjorde vi också, började tidigt att prata om års... liksom ett år istället för x nummer. Sen hängde det ändå med för att nätverkstan som sköter prenumeranthanteringen hade det liksom i sina system liksom, exakt hur många nummer det rörde. Så ja, vi hade inte kontroll över allting där. Men man är ju utlämnad efter de system. Alltså när man, som liten så är man ju helt utlämnad. Alltså antingen som nätverksen, men där har vi ju viss påverkan även om det är lite ändå så här liksom trögrörligt. Så är man beroende av systemen och betallösningar. Du nämnde Klarna där som är ju den största kanske aktören i Sverige just nu då. Eller, och vi har ju använt PayPal som var... den betallösning som man kunde integrera med Drupal och våran sådär sajt enkelt när vi byggde den. Det är inte alla som gillar PayPal och det har ju fått en del alltså kunder som har vänt av den anledningen. Men vi har inte haft möjlighet att som byta ut den lättvindigt för att det kostar pengar att implementera andra betalningslösningar, det kostar pengar att vara med i andra betalningslösningar. Och, ja, så vissa läsare höjer av sig kanske med frustration för de är vana vid att kunna välja fritt liksom hur de ska betala och sin betalningslösning som de föredrar. Men vi har inte möjlighet liksom, på grund av att vi är små och tillgodose det helt enkelt. Så det är liksom en utmaning. Det där är ju svårt. Vi har ju Flowy System Media Connect som vi ligger i och det är ju med alla de här systemen, alla har sina begränsningar så att det är helt som du säger, man är i händerna på dem. Jag tänker kring det här med att bygga hela den här, när vi pratar årsprenumerationer eller månads, alltså journalistikens roll i allt andra. Jag tänkte då, ni har ju också annan verksamhet än magasinet Galago. Alltså hur ser du på liksom magasinets roll i helheten?
Jo, men precis. Galago är ju som sagt både ett förlag, alltså ett bokförlag och en tidning. Men det är också liksom lite grann ett universum på något vis, Galago. Och därför så sitter alla de här delarna väldigt tätt ihop. Alltså bortsett från, om man, alltså magasinet är en fot, förlaget är en fot. Men så har vi också haft genom åren, alltså även innan jag tillträdde, så var ju Galago-festen i anslutning till bokmässan i Göteborg. Var liksom en egen institution kan man säga. Och mycket liksom serie-events och happenings och sådär. Inte bara knutet kanske rakt direkt till Galago, men till våra tecknare som vi har haft. Sara Granér, Nanna Johansson, Mats Jonsson, Liv Strömqvist och sådär. Så att det har varit liksom, många förgreningar som har utgått ifrån navet som är liksom förlaget och tidningen. Och magasinet eller tidskriften har ju haft en ganska central roll i Galagos historia. Så det är egentligen det första uttrycket för Galago är magasinet. Det kom, eller det startades 1979 och första numret kom 1980. Så det har funnits i lite drygt 40 år. Och har alltid varit på något sätt lite grann av en, ja, en plantskola för liksom svenska serietecknare och konstnärer verksamma inom seriemediet. Men också, som jag nämnde tidigare, vi har ju en del textinnehåll också. Så det har varit en del poesi, det har varit artiklar, det har varit liksom reportage och sådär. Så att när tidningen liksom börjar ta fart lite grann och få igång serie Sveriges motorer, då sätter ju förlaget igång också i början på 90-talet, slut på 80-talet. Och sen dess har det liksom samverkat. Tidningen vaskar fram nya serietalanger, förlaget plockar upp liksom och det blir bok ibland, och ibland så är det att det blir bok först och så kommer utdrag i tidningen. Så att vi är väldigt tätt sammankopplade, och det är vi även idag liksom, att jag och min kollega då, som sagt förläggare Sofia Olsson, jobbar väldigt nära ihop med de här frågorna och liksom hur tidningen samverkar med förlaget och olika tecknare och författare och sådär. Så att det är tajt skepp kan man säga. Superspännande. Ingmar, ni har ju också en massa annan verksamhet och föreläsningar och event. Vad ska journalistiken göra i ert universum? Oj, vilken fråga. Det var tufft. Alltså, vi gör ju journalistik även, fast i lite andra former, även på de andra benen då. Dels så gör vi vår digitala tidning nu då, och sedan så har vi haft våra event, och där handlar det ju om att vi gör journalistik på scen. Alltså vi gör väldigt mycket av, alltså att man lyfter upp innehållet. Många av de personer som vi har haft med i tidningen är med på våra event, och vi intervjuar dem på scenen och så. Så det är ju en slags journalistik även det. Och sen så har vi också gjort journalistik till externa uppdragsgivare. Och då är det ju inte under varumärket Camino, utan då är det vi som journalister som säljer in texterna till andra. Så det har ju varit ett sätt som att överleva på, helt enkelt. Vi har inte haft tillräckligt med intäkter från våra läsare eller annonsörer och heller inget kulturstöd och så, kulturtidskrifter. Så att det har varit ett sätt att kunna fortsätta att hålla hela skeppet vid liv, så att säga. Just det. Imponerande tycker jag att ni har så breda verksamheter båda två. Nu är det ungefär sista chansen att skriva frågor, vill jag bara säga till er alla. Jag fick ytterligare en fråga här om ljudet från Ida Måwe, och som handlar om vilka reportage man vill lyssna på eller vilka typer av texter. Jag skulle säga att man lyssnar, det är ganska brett, det är inte några särskilda texter som blir mer lyssnade, och jag tror att det har samman med att när man sätter igång lyssningen i appen så kommer det som ett flöde, och en del texter tar ju 2 minuter att läsa och lyssna på, medan andra kan ju ta 20 minuter, men om jag sätter mig på cykeln så sätter jag igång och så kommer de allt eftersom. Så att lyssning och läsning hänger ihop ganska väl. Så det är inte så att vi kan säga
någon särskild trend där, men det är klart att det vi får förut, till exempel när vi har ett bokutdrag, när någon kanske läser sin egen text eller när vi har längre porträtt, då trycker vi särskilt för att vi har ljud. Så det är kanske ännu mer värdefullt just på de längre reportagen och porträtten, skulle jag säga. Men som sagt, sista chansen för alla att ställa frågor. Jag har en superklurig fråga till er att sluta med också. Om vi, ja, vi ser om vi kommer få in något mer, annars så blir det här den sista vi ser. Ja, men vad ska vi tänka på framåt då? Vi har pratat om massa saker här. Vi har pratat om hur vi ska anpassa oss till digitaliseringen, vad vi har för trender, vad vi ser, betalningar, teknik. Vad vill ni skicka med? Vad tror ni är det viktigaste för kulturtidskrifter att tänka på framåt? Vi börjar med dig då igen. Ja, nej, men om jag ska liksom utgå ifrån det jag själv vet nu efter att ha jobbat med Galago i ett antal år nu, sedan 2018, så är det väl liksom att lita på sin egen produkt, men kanske framförallt att känna sin egen produkt. Liksom. Och det tycker jag ändå att alla vi här gör i alla fall. Liksom. Men veta vad det är man har egentligen och vad det är som läsaren vill ha. Varför läsaren överhuvudtaget från första början sökte sig till en. Och liksom, man kanske därifrån då kan försöka utveckla det man har, om man nu vill växa också, som, vilket jag antar att vi alla vill. Nå ut mer, få en större upplaga, oavsett om det är digitalt eller print. Liksom. Och det tror jag, för att göra det så krävs det att man känner sig själv, så att säga. Bra. Ingemar? Jo, men jag håller med. Det, och att man, och för att lära känna sig själv och läsaren, så kanske man måste våga exponera sig lite för dem och för läsarna och blotta sig och lyssna in vad de har för förväntningar på journalistiken, det som vi gör, att man vågar prata med läsare, det kanske lite mer på djupet, det saknar jag kanske lite, kanske, det borde vi gjort lite mer, lyssna in vad har ni för förväntningar och sådär, och vad har ni för vanor och hur kan vi förvandlas med er liksom. Så det är väl det, och att inte göra sig för beroende av externa som typ sociala medier, Facebook och så, eftersom att deras algoritmer är så oförutsägbara, man vet liksom inte hur de skruvar på rattarna om ett år, utan att försöka äga så mycket som möjligt kommunikationen mellan läsaren eller kunden eller hur vi nu definierar det och er. Ja. Och sen, ja, men våga vara personliga också, för att det är ofta små tidskrifter, några få personer som sitter och jobbar. Och vi idag har världens möjligheter att ha den här kommunikationen mellan läsare och på ett annat sätt, känns det som. Det är mycket lättare att komma nära människor idag, konstigt nog, när vi är så långt borta från varandra. Men det svamlet skickar jag med dig. Nej, men det jag tyckte det var bra. Jag hakar på lite grann där i just det här att veta vad man gör, alltså vad är kärnan, att inte tro att man ska göra något helt annat när man ska göra något digitalt, utan att vi kan vår produkt, vi vet vad vi vill förmedla, vi vet varför vi finns till, vad är syftet med allting, och sen så kanske vi ska öppna en ny kanal eller göra någonting på ett nytt sätt, men att det är inte något helt annat man behöver göra. Lyssna på publiken är jätteviktigt, och då handlar det ju dels om analys, men också att prata med folk. Jag tror jättemycket på det som inte bara är siffror. Titta, det här gick bra, vi gör mer av det. Så kan man göra, men man måste komplettera det med att få lite mer kött och blod i de synpunkterna. Och sen är det väl också det att inte hamna i händerna på tekniken. Det har varit lite frustrerande för mig det senaste året, att det är så, jag ägnar orimligt mycket tid åt teknik och tänker att man kanske skulle ha gjort det lite enklare. Man kanske inte skulle ha tänkt att allt skulle vara på plats på en gång. Man kanske skulle ha hittat lösningar som inte skulle ha krävt all den här kraften, jag vet inte. Men
försöka hitta sätt att inte vara allt för mycket i händerna på tekniken. Och då använda beprövade sätt som funkar för många andra, standardlösningar. Lite så, tror jag. Men okej, okay, jag tänker att vi ska också avsluta i något positivt. Vad är det som talar för att det kommer gå superbra för kulturtidskrifterna framöver? Vad är det för styrkor? Vad talar för oss i det här landskapet, Rojin? Ja, men kulturtidskrifterna gör ju någonting som de är unika om att göra, eller som vi är unika om att göra. Alltså dagsmedierna rapporterar dagsfärska nyheter och det är liksom hot takes. Medan kulturtidskrifter har ju det här längre perspektivet, det är liksom mer djuplodande och mer liksom eftertänksamma. Att man har tid att utforska saker och ting och låta det mogna, låta tankar mogna, låta perspektiv komma fram och sådär. Som kanske, och det är liksom lite paradoxalt nog, kanske inte är det som liksom säljer bäst, om man ska säga. Utan, men som är så otroligt viktigt ändå. Liksom. Så att, jag tror att det alltid kommer finnas ett behov av den typen av perspektiv och berättelser och artiklar och serier och konst. Liksom. Så därför så är jag ganska trygg i vetskapen att vi ska ingenstans, utan vi kommer finnas kvar på ett sätt eller annat. Tack, Ingmar. Jag tror det är för att det jobbar så många passionerade människor på alla kulturtidskrifter där ute. Och passion, det lyser igenom i innehåll. Så det kommer vara anledningen till att det kommer gå bra, tror jag. Och om jag får lägga till en, så är det ju, det finns ju en längtan i allt det här bruset efter något genuint, precis som ni är inne på också, att en redaktion som tror på det man gör, som kan ett hantverk, ordentliga berättelser, perspektiv som inte finns någon annanstans, det genuina är vår stora styrka. Och det kommer att löna sig. Vi kommer att hitta de här affärsmodellerna och tekniklösningarna och pengarna på något sätt. Vi kommer att nå den här publiken tack vare att det här behövs i det allmänna bruset och i det samhällsklimat vi har idag också. Fördjupning, förståelse, nya perspektiv. Så att det är jag helt, helt säker på också. Och med det vill jag bara säga tack till er, Rojin och Ingmar. Superspännande samtal. Jag har lärt mig massor av er idag som jag tar med mig. Jätteintressant. Och tack till Nätverkstan som ordnade det här samtalet. Och tack till alla er som har lyssnat nu live och er som lyssnar i efterhand också. Tack, hej!